jag fram emot coconut pash pee. Skärp dig. Woohoo! Vad försöker jag säga, Korall? Innan vi sätter igång. Hej allesammans, jag hoppas att ni mår bra. Idag gör jag en Victoria's Secrets haul tillsammans med kimstore.se. Innan vi sätter igång själva hallen, har ni hört att Victoria's Secret ska öppna här i Stockholm? Jag ser jättemycket fram emot det. Jag tror att de öppnar sin butik på Hamngatan och att det sker precis innan julhandeln är satt igång. Men jag tycker verkligen att om inte Victoria's Secret redan finns i Göteborg, Malmö, typ lite större städer, så tycker jag verkligen att det borde öppna där också. Det är på tiden. Men de här produkterna är från kimstore.se, som säljer deras liksom kroppsprodukter och sånt där. Allting luktar vanilj eller kokos, för att det är mina favoritdofter. Alltså, hur många älskar vanilj och kokos? Det känns som att det är jättemånga som gillar vanilj och kokos. Det första är ett body wash som är liksom i doften coconut passion, och den här luktar så gott. Jag har den här i sån här kroppsmist också. Sen har jag en liten parfym också i doften coconut passion. Sen har jag 4 stycken produkter från den här linjen som heter Midnight Exotics Forbidden Vanilla. Och det luktar vanilj. Det här är en sån här body mist. Sen har jag en body lotion. Nej, det här är inte en body lotion. Jo, body lotion, förlåt, jag är så himla virrig. Här är en hand and body cream. Och sen sist så har jag ett body butter. Så det var alla produkter som jag har från kimstore.se och Det var alla produkter från Victoria's Secret och kimstore.se. Så kika gärna in där för att what the fuck. Så det var alla produkter från kimstore.se. Jag tycker verkligen att ni ska kika in där och kolla vad de har för någonting. Säkert någonting som ni vill klicka hem, för de har alltid någonting som jag vill klicka hem. Hoppas ni har fortsatt bra dag, så ses vi snart igen. All right, puss och kram, hejdå.